Funkar begagnad utrustning lika bra som ny när man är tonåring och lite yngre? Ja, absolut. Det finns ju hemskt mycket bra begagnade grejer där ute på marknaden. Det är väl bara att folk kanske är lite slarviga och sälja sakerna, de som har saker ligga. Så. Men jag vet att speciellt Brynäs brukar fixa såna här bytadagar och grejer i början på säsongerna, ungdomssäsongerna. Så att, då finns det jättemycket bra grejer att kunna plocka upp till en billig penning också. Hur gjorde du när du började? Ja, jag vet att jag ärvde lite grejer av någon kompis och sådär till att börja med. Och sen ju äldre man blev så köpte man väl lite nyare grejer. Men i början där vet jag att jag fick ärva lite grejer. Hur viktigt är det att köpa kvalitet? Ja, jag tycker det är ganska viktigt. Vet man att man vill hålla på, då är det ju bättre att gå på kvalitet. Är man till exempel nybörjare, då kanske man kan ta något begagnat och kanske inte det bästa som finns, utan pröva på om man verkligen vill hålla på med den här sporten. Så att, det är det. Men vet man att man vill hålla på, då tycker jag man ska gå på kvalitet. Vad gör du med din utrustning efter en säsong? Så här, återanvänder du den eller skänker du bort den slängre? Nej, det mesta återanvänds faktiskt ända tills det inte finns så mycket kvar av det. Men det som man byter mest är väl skridskor och handskar. Liksom. Men det går ner i juniorlederna hos oss och används fortfarande. Så att det kommer neråt i juniorsystemet så att säga.